De är iväg i Stockholms stora pris. Två Energy Gigante försöker att ta ledningen från ett Probably utifrån fem Old Pal. Mellan hästar tre Hurricane Red som backas ner. Utifrån kommer också sex Fun in the Sand hängande ut i spåren. Både nummer nio Copra, 12 Without Fear. Två Energy Gigante får ledningen av ett Probably. Fem Old Pal finns där ute i spåren. Då kommer nummer nio Copra och kommer att landa utvändigt de två Energia El Gigante. Avslutar fältet gör nummer 11 Jubilance. Näst sist är det är nummer 10 Bank of Burden. Långt bak 12 Without Fear. 7 Fearless Hunter löper vid rail. 8 Berling finns utvändigt de 7 Fearless Hunter. 3 Hurricane Red i mitten av fältet, hårt tryck där framme nu när vi är i mitten på den bortre långsidan. Från nummer 9 Copra på nummer 2 Energia El Gigante. Dessa båda har öppnat upp en lucka ner till nummer 1 Probably som löper vid rail, har utvändigt om sig 5 Old Pal. Utvändigt om 5 Old Pal i tredje spår finns nummer 6 Fun in the Sand, invändigt om den finns nummer 7 Fearless Hunter. Fearless Hunter har utvändigt om sig en attackerande nummer 10 Bank of Burden. 10 Bank of Burden följer med och utvändigt om den går nu nummer 3 Hurricane Red hiskligt fort. 8 Berling försöker nummer 11 Jubilance näst sist, tappat mycket av 12 Without Fear gör som ser ut av att vara avhängd. 2 Energy Edge Gigante kan inte försvara sig mot 9 Copra. Kommer nummer 3 Hurricane Red mellan hästar nummer 7 Fearless Hunter. Ännu längre ut kommer 10 Bank of Burden. Nummer 3 Hurricane Red hade greppet en kort bit, men här kommer nummer 10 Bank of Burden. 10 Bank of Burden utvändigt, invändigt nummer 3 Hurricane Red, 10 Bank of Burden, 3 Hurricane Red, 10 Bank of Burden, 10 Bank of Burden vinner Per Anders Gråberg igen, 10-3, bra.